Har du akne, då har du inte, får du inte det här början av skyddet. Du pressar ut skiten i underhuden, det som Peter gjorde, och landar med... Det kommer inte ut, och, nej, liksom. Nej, det kommer inte ut. Du bara sprider bakterierna fritt i underhuden och då får man kraftiga infektioner. Och i förlängningen då med de här bilderna, då blir aknen värre och så kan man få ärr. Och det är det som, alltså, som jag, det är därför vi tycker det är så viktigt, och det rör sig om hundratusentals personer. Nej, det handlar om miljoner människor som gör fel då i så fall, och det är väldigt väldigt populärt. Jag är inte ensam i min fascination, kan man väl säga. Vi ska varna lite känsliga tittare nu. Vi ska titta på ett klipp av finklämning helt enkelt. Ja, och så får doktor Mikael analysera. Det här sker ju varje dag över hela världen när man försöker klämma en gul finne. Ja, och här ser man faktiskt i kanten att det finns en kapsel, och här ser man, det vita är alltså gamla blodkroppar och sånt. Och det är det som är var. Och nu kommer den ut. Det man inte har koll på här nu är hur mycket som har spridit sig åt andra hållet. Den här skulle man inte ha klämt. Det gula vill man ha bort. Det kommer att spricka av sig själv när den där underhuden är... Men om det nu är så att den här kapseln inte är stängd, så kommer det här bli värre. Har du nu en massa sådana där och syster och grejer i underhuden som man har vid olika typer av akne, då blir det värre. Nej, man ska inte göra så.